Hej kära bloggläsare och YouTube-tittare. Välkomna till mitt vakuum. Joel, vad tänkte du med ljussättningen här egentligen? Jag tänkte liksom framhäva din inre personlighet. Vadå, är den tom eller? Ja, jag känner inte att riktigt jag hittat något där än. Jag känner att liksom det är tomt in i ditt huvud liksom. Ja, kära tittare, det där var alltså en komplimang från Joel Adolfsson. Jag tänkte börja med det här med att det är inte okej. Och bära One Piece offentligt. Det jag menar är att jag såg en 45-årig kvinna gå in på Willys i en rosa One Piece. Jag tror såhär, även om det hade varit en 18-åring hade det nog inte varit okej. Det är fortfarande som jävla Teletubby med en liksom, liten fläck på magen. Men i alla fall, just 45-årig kvinna i One Piece kändes som en underlig kombination. Det enda som hade fattats på det där, det var typ såhär poppatofflor så hade bilden varit komplett. By the way, Greveholm är tillbaka! Årets julkalender kommer att bli mysterier på Greveholm. Grevens återkomst, det vill säga såhär, del 2, fast en fristående del, om det nu är som de säger. Men jag tror det kan bli ganska bra. En del tror att det här blir inget bra, blablabla. Men det kan bli bra därför att det är samma regissör, samma manusförfattare, samma spöken och pappan från originalfamiljen har setts med i trailern. Så det kan faktiskt bli bra. Och nu ska jag avslöja en liten hemlighet. Är det mindre än mig? Allting är mindre än dig, Joel. Jag samlar på julkalendrar. Oh my god! Nerd! Okej, okay, that's weird. Jag började samla med Mysteriet på Greveholm. Och nu så får jag liksom samla en till Mysteriet på Greveholm. Men det kommer bli coolt att liksom få någon slags sammanslutning i det här. Fast jag kommer inte att sluta samla för det. Det är jättemycket dataeffekter i Greveholm. Och jag pluggar såna här data-specialvisuella effekter. Alltid när jag säger att jag jobbar med typ dataeffekter, visuella effekter och specialeffekter så är det alltid att det är lite delad uppfattning om vad det egentligen är. Mina kompisar tror att jag gör det här. Cool hjärteffekt. Och jag tycker att jag gör det här. Men det jag egentligen gör är det här. Tänk att man kan leva på det där. Jag hade ju tänkt att ta typ ett riktigt jobb, typ hugga ved eller skotta snö eller elektriker eller någonting annat där man kan bli dödad. Men jag kände att det här, det är nog mer min stil. Ja, i alla fall helt från visuella effekter till någonting helt annat. Jag tänkte Lejonkungen, den har ni sett och den har jag sett. Och nu ska jag och Joel framföra ett verk ur Lejonkungen. Snart ska jag bli en mäktig kung som fienderna slår. Ja, men djurens konung brukar väl ha lite mera hår. Snart blir jag djungens nummer ett, en kungens stor idol. Jag tränar på min nya stil, jag ryter fram ett vrål. Ursäkta, men du verkar lite ung. Vänta, snart är det jag som är kung. Det lär dröja länge, unge herr, det kan du tro. Ingen säger sluta. Jo, men nu slutar du. Ingen säger gör så. Du gör som jag säger. Ingen säger gå dit. Gå dit. Ingen säger hör på. Ja, men du hör på. Fria och då bestämmer jag. Det kan du bara glömma. Friat på det jag vill ha. Det är visst dags vi pratar lite allvar, du och jag. Inte tror jag att en kroknäv vet hur han ska vara. I detta nya monarkin, då är jag inte med. Sluta tjänsten, lära Afrika. Du ska snart få se. För du är vild och galen och för ung. Vänta, snart är det jag som är kung. Vänta, snart är det jag som är kung.